Hej, då är det dags att prata samhällskunskap igen, lag och rätt. Och den här gången ska vi prata om vad kostar ett brott egentligen och hur påverkas människor och samhället när ett brott begås. Och vilka är det egentligen som påverkas när ett brott sker? Om vi utgår ifrån att det är några ungdomar som hamnar i bråk eller misshandlar någon, då har vi ju förstås själva brottet. Den som misshandlar och den som blir utsatt för misshandel. Och när det där sker så rycker ju förstås polisen ut. Och ibland så behöver ju även ambulansen rycka ut förstås i form av sjukvården. Vi har de människorna som eventuellt ser det här brottet. Alltså vittnena. Sen har vi anhöriga till den som har råkat ut för brottet. De blir ledsna, upprörda, kanske blir rädda. Vi har också de anhöriga till den som har begått brottet. Och i många fall så är det ju så att man som anhörig inte alls tror att ens bekanta eller ens son eller dotter eller förälder eller vad det nu kan vara skulle kunna göra ett brott. För man tror ju inte att en nära anhörig skulle göra någonting fel. Sen så har vi ju förstås åklagaren som påverkas. Som måste då se till att rättegången sätter igång. Vi har offrets vänner och den tilltalades vänner som påverkar. När det sker såna här brott så blir det oro bland invånarna. Sen så kan det vara så att folk kommer åka in i fängelse och det är också någonting som påverkas. Vi har massmedia som skriver om brottet och kanske också skriver om domen. Vi har själva rättegången i sig som kostar massa pengar och påverkar flera personer. Vi har försäkringsbolag och psykologer. Psykologer som behöver prata med inblandade och försäkringsbolag som måste se till att kostnader täcks och rätt personer ska betala. Så som vi ser här så är det alltså väldigt många instanser och personer som blir påverkade när ett brott sker. Och är det ungdomar vi pratar om så är det ungdomstjänst och ungdomsvård som också blir indragen i det hela. Och vad tror ni det här kostar? Jo, det kostar ju jättemycket pengar för samhället. Och för att få lite koll på vad olika saker kostar så ska vi kolla på några olika typer av saker och hur mycket de kostar. Till exempel, vad kostar en ambulans? Vad kostar det utav när man måste vårda för en lättare skada? Till exempel hjärnskakning eller när det innebär vård där man måste göra en operation eller vård av svår skada. Vad kostar det att sitta i fängelse? Och vad kostar det en rättegång? Och en ambulans, gissa nu, precis nu, vad det kostar. Har du gissat? Här kommer svaret. En ambulansutryckning kostar 2000 kronor. Vård av en lättare skada, till exempel hjärnskakning. Vad tror du att det kostar? Här kommer svaret. 25 till 30000 kronor. Och vad tror du vård av en skada som innebär operation? Här då. Här kommer svaret. 70 till 80000 kronor. Och vård av en skada, en svårare skada. 125 000 kronor eller mera. Och fängelse. En person sitter i fängelse. Kostar cirka 1 600 kronor per dygn. Och slutligen, vad kostar en rättegång? Jo, den kostar 13 000 kronor. Plus all lön som ska betalas ut till alla människor som arbetar vid själva rättegången. Och tittar man vidare på det här, vad saker och ting kan kosta och vilka som påverkas och hur det påverkas, så kan man ju tänka så här. Hur påverkas lite skadegörelse på en skola egentligen? Jo, om vi tänker oss en krossad fönsterruta på skolans tak eller dörr eller fönster till något av klassrummen. Då är det så här att först och främst måste ju vaktmästaren på skolan ta hand om det krossade glaset så ingen trampar på det och så vidare. Men så måste man också kontakta glasmästeriet som behöver komma dit och byta glas. Eventuellt så behöver man kontakta polis för att göra en polisanmälan, även om man kan göra det på internet idag. Och sen så kanske man måste kolla eventuella videokameror. Det här tar ju mycket tid. Och när det tar mycket tid så tar ju det tid från andra arbetsuppgifter. Och det innebär ju förstås då att det kostar pengar. Glasmästaren behöver åka dit till skolan och ta bort det krossade glaset, beställa nytt glas och sätta dit det nya. Och det kostar ju förstås de pengarna som går åt då är ju förstås lön för glasmästaren eller de som arbetar med glaset som måste åka till skolan och byta glas. Det kostar pengar. Polisen som eventuellt behöver ta hand om polisanmälan. Det innebär ju också arbete och det kostar pengar. Så i slutändan så
behöver skolan betala ganska mycket pengar, både reparationskostnader och material, samtidigt som samhället behöver betala en del pengar. Och det här är egentligen pengar som ska gå till eleverna och skolan, och de försvinner på grund av en så kallad liten skadegörelse på skolan. Men den kostar nog mer än vad vi tror. Sen ska vi kolla på en liten större fråga och kolla på ett resonemang här. Då är det så här, hur kan olika personer påverkas av ett brott? Då ska vi resonera i flera led och dra en slutsats. Hur ett fängelsestraff påverkar person och samhälle. Och vi utgår ifrån en person som begår ett brott, till exempel grov misshandel. Och det som sker när en person begår det här brottet är att den hamnar i fängelse och får betala skadestånd. Och hamnar man i fängelse så förlorar man däremot pengar och inkomst medan man sitter i fängelse. Dessutom så just det med skadeståndet gör ju också att man blir av med en del pengar. Det betyder i sig att mindre inkomst innebär mindre skatt till kommunen och därmed mindre pengar till välfärden såsom skolor, vård och sjukhus. Och en person som sitter i fängelse kostar ju samhället mycket pengar, såg vi alldeles nyss. Och samhället får lägga ut pengar på fängelser istället för utbildning och sjukvård. När straffet är avtjänat kan det vara svårt att få ett nytt jobb eftersom hen är en dömd brottsling. Och dessutom är det så här att utan jobb kan personen bli deprimerad, behöver få pengar från socialtjänsten och få svårt att försörja sig. Och när en person får svårt att försörja sig så bor ju förstås den personen dåligt. Men det kommer ju också den här personens nära och kära och familj att göra också. Så vi kan se här på den här snabba konsekvenskedjan att det är mycket och många som påverkas. Så slutsatsen blir ju en enkel slutsats av vad som sker när en person hamnar i fängelse och hur det påverkas är att slutsatsen är att ett brott med fängelsedom påverkar den som har gjort brottet förstås på flera negativa sätt, så som ekonomin ser vi här. Dessutom kostar det samhället väldigt mycket pengar. Sen är det ju så att det är flera andra som förstås påverkas. Självklart den som råkar ut för brottet, men det är en annan konsekvenskedja som vi kan kolla på någon annan gång. Då har vi sett på konsekvenser kring brott och vad det egentligen kostar när saker och ting sker i samhället. Det var detta. Tack för det. Hej då!